förbannade. Måste jag verkligen spela det jag väljer själv? Hur jag ska spela. När jag hoppade så rasade hela dagen.
viktig, pappa. Sometimes annoy people like spinning around like you just did. Oh my god. And yeah, the princess game. Thank you.
Imagine that happening in real life. Så du, är det bara detta man ska göra? Och nu får jag säga, är det bara det där man ska göra? För att du sa det när du spelade Fortnite.